Yes, Olof Ryberg då, debutant idag. Yep. Hur kändes det? Fantastiskt roligt. Det är, alltså, att gå in på ett mästerskap, framförallt på hemmaplan för första gången, det är ju en... Det är en ny känsla, det är något man bara får göra en gång och nu är det gjort. Mm. Sen hade man ju kunnat önska ett bättre resultat. Under flera lägen så har vi matchen, men slarv, hets i försvaret gör att vi tappar det. Mm. Sen så är det väldigt, väldigt starkt av oss att lyckas komma tillbaka efter att ha tappat ledningen. Mm. Men vi två till poäng hade varit bra att ha med sig. Mm. Men som Fatma sa tidigare, turneringen är lång. Så... Hur laddar man om efter en sån här match då? Ja, först så måste vi snacka med laget. Jag misstänker att Flora har en del att säga. Vi utvärderar både vad vi själva tyckte, vad andra tyckte. Sen så blir det i princip glömma bort de dåliga bitarna och ta med sig de bra bitarna. Så att lära av misstagen helt enkelt.